partykungen.se. Att applicera foundation, concealer, puder och så vidare som du brukar. Fyll sen i dina bryn. Jag har valt att göra dem lite mörkare än vad jag är van med. Sen applicerar vi lite contouring och även lite rouge på kindbenen. Sen använder jag krämfärg från Snazaro. Och det som är så bra med den här är att du kan bestämma din konsistens själv genom att blanda i lite vaselin. Desto mer vaselin, desto krämigare produkt. Måla sedan ut den här formen på halsen genom att börja med att måla en rak linje ner från mitten av hakan. Måla sedan linjer med 2-3 cm mellanrum och fyll i varannat område med varannan färg. Jag har valt lila och vit till min look. I nederkant kan du tona ut den här krämfärgen genom att måla med en torrare pensel. Sminka sedan ögonen i en matchande färg med din look och börja med att applicera färg över hela locket. Och tona sedan ut ögonskuggan med en fluffig ögonskuggspensel. Applicera sedan samma skugga på undersidan av ögat. Jag har sedan valt att använda en lite ljusare, glansig skugga och duttar på den här på mitten av locket för att få en lite poppigare effekt. För att få mer liv i sminkningen så skuggar jag också in en blå skugga in i globlinjen och tonar sedan ut den. Som highlighter applicerar jag en ljus skugga under ögonbrynet och en svart eyeliner med vinge. Använd en vit krämfärg och en tunn fin eyelinerpensel och dutta ut små små prickar på det här området som vi sen kommer att applicera glitter och strassstenar. På så sätt så kommer det här området synas mer sen. Och gör även samma sak på undersidan av ögat, på bägge ögonen. Sen fäster vi strassstenar med lösögonfranslim, lite så här osymmetriskt och snyggt på både över- och undersidan. Och då på det här vita området. Sen duttar vi på geléglitter på hela det här området. Vill du ha mer koncentrerat glitter så kan du blanda i mer lösglitter i det. Applicera sen ett par maffiga, snygga lösögonfransar. Och massor av mascara på över- och underfransarna. Och såklart mer glitter. Sen målar vi en svart kajal på hela vattenlinjen. Läpparna kan man fylla i med en svart vattenfast eyeliner. Man kan använda svart läppstift och man kan även använda svart krämfärg med lite ögonskugga på. Jag börjar med att fylla i läppkonturen och sen fyller jag i hela läpparna och avslutar med att måla ut mungipan så att man får den här joker-effekten. För att få de här svarta läpparna att se lite mer levande ut så applicerar vi en fejkad glans på över- och underläpp med en vit krämfärg. Jag valde att måla en ganska så slarvig svart clownnäsa, men man kan självklart måla den på andra sätt om man vill. Och sen avslutar jag med lite glans på toppen och min näsring. Sen lockade jag hela håret så att jag skulle få massor av volym. Separerade det med fingertopparna och sen toperade jag det i mängder. Även med fingrarna och med en hårborste och avslutade med massor av hårspray så att det här håller hela kvällen. Det här var då den färdiga looken. Jag hoppas att ni tyckte om den. Gör ni det så får ni inte glömma att tumma upp den här videon. Tack för att ni tittade. Vi ses igen imorgon med en ny Halloween look. Puss på er!